Hej, nu är vi på Children's House och vi känner för lite vagnar och det känns lite underligt. Vi blir inte så mycket klokare kanske. Nej. För varje vagn vi rör vid. Det känns som att det är som en byggsats alltihop. Men det är ganska skönt att få lägga händerna på dem lite. Så att vi ska peta vidare. Hej igen. Vi kan ju börja med att återkoppla lite från barnvagnskollen vi hade. Och vi verkar ha fastnat för en Emma Junga som heter City Cross. Så den var skön, kändes rejäl och sådär. Så nu ska vi kolla lite på Blocket efter någon snygg begagnad. Nu sitter vi i bilen utanför barnmorskemottagningen där vi just har varit och kollat allt möjligt, och vi har fått lyssna på våran bebis hjärta första gången, och det var nästan coolare än ultraljudet, tycker jag. Jag vet inte vad du tycker, Leif. Det var så häftigt, alltså det var, jag hann ju bli livrädd, för jag tänkte att det kommer inte att vara något, såklart blir man, är man lite nervös, men ja, det var häftigt, jättehäftigt. Sen har vi tagit blodvärde, eller heter det? Järnfrån. Nej, ja, och då har de skickat iväg så de ska kolla. För jag hade ett blodvärde på 100. Och jag hade 119 förra gången, tror jag. Så det har ju blivit ganska mycket mindre. Så att nu ska jag äta jättemycket järn och fisk för att försöka lyfta det här. Och det förklarar jag också varför jag varit så himla trött. Och Nifrex också. Ja, men det är ju järn. Jo. Nifrex järn tillskott. Det tar ju bäst. Ja, det är det bästa, säger de. Och sen så ska hon skicka iväg även då något annat blodprov på analys och kolla, vad var det du sa? Att det hette? Järnförrådet. Om det räcker med att jag bara ät järntabletter eller om jag måste göra något mer. Men det känns ändå skönt att få en förklaring till tröttheten faktiskt. Och sen så har vi bokat in typ alla andra tider vi ska ha fram tills bebisen är här. Och sen har vi anmält oss till föräldragrupp. Så nu känns det som att nu är det ändå, nu är det på riktigt. Så nu är det bara att åka hem igen till Burträsk och köra en lång arbetsdag på det här. Hej igen. Med den här videon vill jag illustrera hur mitt hår för tillfället ser ut. Efter missfallet så tappar jag jättemycket hår. Jag har ganska mycket att ta av, men ändå. Och nu kan man se då här att det är på väg ut och är jätteroligt. Så att jag har liksom lite extra luggar och lite sådär. Så att jag antar att det kommer precis att ha växt ut till någon så här bra längd. Tills det ska tappas igen när jag har ammat klart. Så det känns ju jättebra, men då vet jag ungefär hur jag kommer att se ut. Och på tal om missfallet så känner jag nu efter vi har varit hos barnmorskan sist och fick lyssna på hjärtat och sådär på våran bebis. Så jag vet inte, jag känner så här verkligen mer än någonsin nu att jag är redo att släppa det nästan. Alltså att jag kommer aldrig att glömma våra tvillingar. Jag kommer aldrig att komma över det på ett sätt. Jag är en helt annan person nu. Någonting ändrades i mig och i min man också. Och det kommer aldrig att bli som vanligt igen. Men man blir en helt annan person när man måste gå igenom en sån här grej. Men jag känner att det här oket av sorg och den här tunga filten som man har gått och burit på. Och oron och känslan att vi kommer aldrig att lyckas och sådär. Den känns som att, jag vet inte, jag känner mig lite så här lättare till mods nu. Att när vi fick verkligen höra hjärtat. Och jag känner så här, nu är jag redo att få bli en vanlig människa igen. Alltså vi har ingenting som tar emot oss egentligen. Vi har inga fel, eller vad man ska säga, mellan oss som gör att vi har ökad risk för missfall eller sådär. Utan vi hade bara jävla otur sist. Och
nu vill jag bli behandlad och bete mig som att jag är en vanlig människa som ska ha barn. Jag kan uppleva ibland att vissa kanske är lite, jag vet inte, i många fall så när de gratulerar oss och säger åh vad kul att ni ska ha barn, så ska det ändå tas upp hela tiden den här historien att ja, det var ju så tråkigt det som hände, att man får aldrig som bara leva i den här lyckan, utan det ska alltid påminnas om det sorgliga. Och jag känner att jag är ganska klar med det, och att en del också frågar om vi har extra kontroller nu, om vi blir extra upppassade och sådär. Och då tolkar jag det lite som att en del kanske tror att vi har ökad risk för fortsatt sorg bara för att vi har haft det en gång tidigare, och så är det ju inte. Utan vi känner att nu är full fart framåt, nu måste vi fan försöka förstå att nu kom det nog ett barn alltså. Så att ja, det är jätteroligt. Sen har vi varit med om ganska jobbiga grejer i våra liv tidigare. Vi har båda förlorat våra papper. Så vi, jag är van på något sätt, eller van, men jag har hanterat sorg många gånger och det känns som att man blir ganska bra på det. Man tar det på ett annat sätt när man har varit med om det förr. Man kommer aldrig över det. Jag tänker på min pappa varje dag och min svärfar faktiskt. Och mina tvillingar. Så att, så är det. Men jag vill mest av allt få vara glad nu. Och det är jag faktiskt. Jag är jätteglad. Och det känns skönt. Jo, det var också en som frågade om hur vi tänkte om syskon och så. Just nu känner jag kanske inte så här att det är min önskan att bli gravid igen på en gång. Men jag vill ha två barn, tror jag. Jag tror lite grann att man vill ha det som man har haft det själv. Alltså, jag har växt upp med en jättefin storbror. Så då känner jag att två barn är perfekt, för att det var jättebra i mitt liv. Tyvärr, eller vad man ska säga, har min man tre syskon. Men han får backa, för att han behöver inte vara gravid. Så att två barn kan jag tänka mig. När den nästa ska komma och om vi ens kan lyckas bli gravida igen, det kan jag inte svara på just nu. Sen tänkte jag också fråga om det är någon som har något tips på vart man kan köpa typ friluftsbyxor. Alltså, eller så här, när man är gravid så jag är ute ganska mycket ute och gå när man har hund och sådär. Och antingen är det så här mjukisbyxor eller tights, eller också är det typ jeans med så här gravid mudd. Och jag skulle jättegärna vilja ha typ ett par så här, ge mig mer friluftsbyxor med lite fickor och sådär. Som man kan ha typ nycklar, telefon, bajspåsar, hundgodis, halsbrännande tabletter och sådana viktiga saker som man har med sig när man är ute och går. Så att om man vet något bra ställe där man kan köpa sådana saker, så får ni gärna hojta till. Det vore superbra. Och sen så får ni även kommentera om det är något annat ni undrar om, eller som sagt om ni vill se i framtiden. Så det var allt för den här veckan. Hoppas att ni alla mår bra. Och tack för att ni finns. Glöm inte att prenumerera på kanalen också. Så får ni se alla klipp så fort de kommer upp. Ha det bra, hejdå!